Vet du vad det här är för flagga? NATO, tror jag. NATO. Hur vet du det? Jag har sett det många gånger i nyheterna och sånt. Ja, den här flaggan känner en del av er säkert igen, NATOs flagga. Och sen kriget i Ukraina startade har det snackats mycket om NATO, som ju är ett militärt samarbete. Och nu hör man kanske extra mycket om NATO när det pratats om ifall Finland kommer gå med och om det kommer påverka ifall Sverige bestämmer sig för att göra det. När tror du att NATO grundades? 1970 kanske? Ja, vi får backa bandet lite mer än så. Det militära samarbetet NATO bildades 1949 och består idag av 30 olika länder som tillsammans bestämt att om någon startar ett krig mot ett av medlemsländerna så ska de andra hjälpa till. 1949. Men varför skapades NATO egentligen? Okej, så här. Efter andra världskriget delades delar av världen upp i typ två sidor. På ena sidan östblocket som leddes av Sovjetunionen och som Ryssland då var en del av. Och på andra sidan västblocket som USA ledde. Öst och väst tyckte väldigt olika om hur samhällen ska styras och var väldigt misstänksamma mot varandra. 1949 bildade flera av länderna i väst NATO som ett slags skydd mot Sovjetunionen. Efter det bildade öst sin egna pakt, Warszawapakten. 1991 upplöstes Sovjetunionen och då försvann Warszawapakten och den tydliga uppdelningen mellan öst och väst. Men NATO har fortsatt att finnas och har tagit in fler medlemsländer. Varför är inte Sverige med i NATO? Ja, det här är en fråga som flera av er ställt. Vi tar den med en expert. Sverige har en lång tradition av att inte vara med i NATO. Där är vi vana att säga att vi, när det gäller just militärallianser, så hejar vi inte på någon. Det här är Malena. Hon jobbar på Försvarshögskolan och forskar på hur länder skapar säkerhet. Sen finns ju både för- och nackdelar med att tillhöra en militärallians som NATO är. Den stora fördelen, det skälet som gör att det svenska regeringen nu funderar, det är ju att just det här att man har lovat att skydda varandra, alla medlemsländerna i NATO. Malena säger att en nackdel som det ibland pratas om är att Sverige som medlemsland i NATO förväntas lägga mer pengar på försvaret än vad som lagts på senare år. En annan nackdel kan ju vara då att eftersom fördelen är att man får hjälp av andra länder om att försvara landet, så att det är ju en nackdel då skulle ju vara att man måste hjälpa andra länder att försvara dem. Ryssland har ju hotat de länderna som pratat om att gå med i NATO, bland annat Sverige. Vad betyder det? Ja, det är lite svårt att veta exakt vad det innebär. Som jag uppfattar det så har inte Ryssland hotat att invadera Sverige på det sättet som man ser att man har gjort i Ukraina just nu. Men varför säger Ryssland så här då? De vill bestämma vem som ska vara kompis med vem, bland länderna. Men kan de verkligen bestämma hur Sverige ska göra då? Nej, det måste ju Sverige bestämma själva såklart. Det är politikerna som bestämmer om Sverige ska gå med i NATO eller inte. Och här tycker partierna lite olika. Just nu håller man på att undersöka vad det skulle betyda om Sverige går med i NATO. Och den rapporten ska komma in om några veckor.